Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter styrled Volkswagen Golf 5 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Använd fast nyckel NR24. Lossa på låsmuttern som håller fast parallellstavsänden med parallellstaget. Använd hylsnyckel NR18. Skruva loss fästmuttern från styrspindelns ände. Använd ett speciellt dragverktyg för att ta ut dragstången. Skruva loss änden från parallellstaget. Skruva fast en ny parallellstagsände. Använd hylsnyckel NR18. Dra åt klämmoten på nya parallellstagsänden. Använd fast nyckel NR24. Dra åt parallellstagsändans låsmutter. Installera hjulet. Kontrollera hjuljusteringen och justera vid behov på din Volkswagen Golf 5. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.